Jag har träffat rätt också. Nej, jag ska bara... Titta bara. Hål 1 börjar dåligt. Ja, det blir en hajse. Ja. Nej, en hajse. Nej, jag vet inte. Oj! Det är smalt. Ja. Men då jag köra en snart bara. Det ser roligt ut. Det är lite sanning med det här. Jag råkar det verkligen snart. Det zoomar in lite bort. Nej, jag kör en four här. Jag måste träna på den. Nej. Du träffade inget träd i alla fall. Nej. Det är ingen woodpecker här inte. Jag hamnar här. Ja. Jag får dem inte gå rakt. Nej, träna bort. Jag skulle vilja ha den andra som jag kastade körde med Örebro. Ja, han vill göra den här riktigt. Jag var en woodpecker. Ja. Om jag ser korgen eller inte, jag kommer inte komma dit eller vad. Den är fortfarande svår den här. Jag kommer ju missa det här, kommer sätta det där. Eller tredje. Inte bara göra snärt här. En sån här? Ja. Då går vi rätt så rakt i början. Jag vill byta då. Och hålla en lågt bara. Jag vill byta. Det var ju nästan alla. Ja. Aj. Jag släpper inte. Jag måste få till vinkeln. Ja. Men för fan. Vad ska man inte göra, säga? Herre Jesus. Ja, nu kommer det mycket vind också.
Det var vinden där som tog tag i en så gjorde fel. Gjorde att vi åkte bort. Jag var rädd förut. Det är ju så högt där. Ja, jag kände det i kroppen att det var så högt där. Mycket sten och mycket träd. Får jag göra om det där? Du får plikta. Du får plikta då. Nej, då kör vi från den. Du får ingenting gratis. Filma dig! Tänk inte så mycket. Oj, vad hotan gick! Du kom lite längre än mig. Du är 5 meter. Vem är det? Trät är lite väl tajt inpå. Tråkigt. Ja, det kommer att se. Jag kommer ju vara en woodpecker nu i alla fall. Är du med på det? Lite höjd på den också, framför höjd. Det var ju ganska självklart det. Nervös eller? Nej. Nice. Fan då. Det höll på att bli nice. Ja, kommer för lika långt. Jag provar ett annat. Hålla på ett annat sätt så jag inte håller kvar den som jag gjorde förut. Nu tappar jag den istället. Men du får ta det på varje gång du gjorde så här så skulle jag få fram den här. Jag var tvungen att rikta mig. Ja, kasta den här putten där sista eller så sätter du den. Då fick jag 4. Ja. Har det blivit par där om jag kastar den i? Ja. Mm. Jag är nervös på dem. Jätteaggressivt. Nej. Tillbaka, björken. Ja, den kan jag kasta upp som en par. Oj, vad han gick långt. Filmar jag nu? Rakt fram och lite vänster bara. Alltså. Vänster. Oj, jävlar vad han tog vind. Såg du där? Och dök rätt ner sen. Jag tror att han dök, men han ligger ju i alla fall mot korgen. Då filmar vi. Lugnt och fin bara, så han inte träden. Åh, vilken lugn och fin det där. Jag träffade inget träd. Jag siktar mot den stora stenen där uppe i gatan. Ja, gör det. Lägg dig på den. Oj. Du har gjort 3 nu. Ja, sätt den då. Ja, men du, det är ju tre, det är par 3. På 4. Är det 4? Ja, 120 meter någonting var han ju. Är det på, ja, kanske är det på 4. Oh!
vända. Lugnt och fint bara. Jag känner mig lite rädd att kasta bort diskar just nu.